Hallå! Idag ska vi ut på roadtrip och åka bort till skroten Allingsås, eller vad heter det? Returbilen heter det. Vi ska se om vi hittar lite grejer till Judas bil, men först ska vi gå och måtta. Det här märket ser ju inte så där jävla snyggt ut. Vi ska se om vi kan hitta något nyttigt där. 14,5 cm från kant till kant. Mm. Se vad vi kan hitta. Då åker vi. Ja, jag har tänkt på en sak. Vad tror du om en sån där effektbox som man kopplar på motorn och du får, vad får man? 15-20 hästkrafter till och du får bättre vridmoment. Är det värt pengarna? Vad kostar de? 4-5 tusen kronor. Har du provat? Tycker du det är värt pengarna? Tycker du att det är... Nej, skit i det. Kommentera här redan under filmen. Jag vill gärna veta. Men jag är lite sugen. Den här bilen, den är ju så satans seg. Hör, kolla in här. Jag växlar ner. Fyra. Jag trycker plattan i bott. Går upp på femman. Det händer ju ingenting. Det händer ju absolut ingenting. Bam! Alltså, bilen är så satans tråkig. Okej, jag är gubbe. Och det här är en riktigt jävla gubbil. Men man kan väl ha lite roligare bil fast man är gubbe. Vad tycker ni? Ska vi köpa en eller ska vi inte köpa en? Kommentera här nedan. Mellby garage har ju flyttat till Vårgårda. Har du sett garaget som de har byggt här utanför? Fan, det där hade jag velat ha. Det där garaget hade jag velat ha. Det måste vara en 5 meters port. Då är jag ju minst 1,5 meter på varje sida där om det. Högt som satan. Ja. Det där hade varit kul att ha. Får jag gå till banken och fråga? Kolla om det finns några hårdfälgar. Om vi kunde ta... Vad heter det? Lavkatten heter det inte. Centrumojen. Då har vi 14,5. Ja. Den var inte jättefin. Den är för liten. Här är en till. Jag vet inte vilka som är finast. Jag ska kolla om bilen då. Den här var snygg. Se om vi får loss den. Vi börjar närma oss.
Så, nästan oförstörd. Varsågod. Tack. Så, vad fick du betala? 30 spänn. Alltså mittat. Kommer du ihåg vad de kostade nya? 400. 400 någonting, ja. Och de kunde köpa på Wish typ för en 100-lapp. Men då vet man ju inte riktigt om det är storlek. Så, då var vi hemma igen. Vi ska se om vi kan få bort den gamla. Vi värmer på den lite. Jag var inte alls hem. Så. Alltså grejen blev ju den att den här såg ju inte exakt likadan ut som den vi tog loss. Så vi kan då så byta den här kontakten. Så vi plockar ner här, lossar den med två skruvar här under. Vi får loss den här delen och se vad som sitter fast här. Annars så får vi ta av skalet och sätta skalet på det. Jag har fått loss den här delen och ska ut kontakten. Så. Vi stoppar dit en bättre begagnare så ska den sitta. Den sitter så. Man tar tag i knappen så. Ja, en sak gick bra i alla fall. Det var att få dit den. Nu är det. Den här skruven var fastrostad. Fästet gick av. Den här skruven lossade. Fästet gick av på den sidan. Ett fäste helt. Två fästen hela. Och vi har två fästen på samma sida som är trasiga. Och så har vi den här som inte passar alls. Den var urholkad och den här har suttit direkt mot en plåt. Ja, det går bra nu.
Ja, det är bara special med den här skiten. Det här emblemet, det var ju inte alls anpassat för det här. Jag har fått slipa ur hela innanmätet. Just nu så sitter jag och håller fast med superlim. Ah. Skår du, min tumme satt fast. Här. Ford standard. Bara man rör det så börjar nacken att lossa. Så tråkigt. Men det här blir bra. Vi kan inte en öppna bakluckan igen. Den passar ju riktigt bra den där. Så. Ska vi fixa lite med bromsen också eller? Mm. Ja. Så vänder vi bilen och hissar upp den. Den måste vi borra ut. Vi får dit ett nytt ett. En ny fjäder. Timmar senare. Alltså det här. Vad stod det? Biltema. 59704. Det här kan inte vara det som ska vara till den här bilen. Alltså på andra sidan. Den här pinnen som går här. Eller hela den här. Den går mer rakt över så här. Den här känns ju som det är något alldeles för stort. Men vi har smitt om det lite granna. Och vi har fått dit det. Nu sätter vi bara på däcket. Jag vill inte se den här jävla bilen och mer. Inte idag i alla fall. Alltså hur många timmar har det tagit? Ja, Julia. Har det gått snabbt? Vi började klockan 2 och nu är den 5:30. Nu går vi in.